Ja, då har vi packat väskan och ska ge oss iväg igen. Men vad är det vi ser? Fåglarna har haft kalas. Inte bra. Men det är bra för vi köpte en högtryckstvätt batteridriven förra veckan. Så vi får kolla vad den går för nu då. Nu får den göra sitt mandomsprov. Iväg, vi far mot nya mål. I vår husbil genom dag och hål. Hudik people visar vägarna fram. Med skratten som klingar som ett slam. Vi stannar vid en sjö som glittrar klar. Delar kol på stranden där vi var. Nya vänner vid varje stopp. Fyller våra hjärtan med hopp. Hudik vi bor på resan igen. Med husbilen vår lojale vän. Upptäcker världen varje dag. Ger oss minnen vi bär med behag. Vi kör genom städer och byar små. Smakar maten där vi råkar gå. Sockerstinna bakverk och goda såser. Middagar vid solens sista lågor. Bergen höga och sjöarna blå. Världen är stor och vi måste nå. Varje hörn där ett äventyr göms. I hjärtat varje plats vi dröms. Hudik vi bor på resan igen. Med husbilen vår lojale vän. Upptäcker världen varje dag. Ger oss minnen vi bär med behag. Hudik vi bor på resan igen. Med husbilen vår lojale vän. Fortsätter man cirka 3 mil norr om Ljusdal på 83an, riksväg 83, så kommer man till en liten ort som heter Hennan, som ligger så vackert beläget vid Hennansjön. Där sjön börjar så ligger det en camping. Och där finns det en stor sandstrand med bryggor och en jättestor vattenrutschbana som man ser ifrån vägen när man kommer ner. Och jag tror att den lockar till mycket besök. Både unga och gamla vill nog åka i den där rutschkanan när det är väder för det. Och runt omkring sjön, Hennansjön, så finns det mycket fina fiskevatten och badstränder. Och fortsätter man lite längre upp på 83an så kommer man till en ort som heter Ramsjö. Där finns det en jättefin guldgruva. En gammal nedlagd guldgruva och det ser ut som man kommer till Grekland fast man är inne i djupaste Hälsingland. Och här i Hennan så finns Nordens enda kondomfabrik. Där tillverkar och testar och paketerar RFSU cirka 40 miljoner kondomer per år. Och det var en man som heter Anders Bergman. Han uppfann timmersaxen så det kommer härifrån Hennan. En världsexport. Lite spännande faktiskt. Sak som jag har tänkt på, det är ju om man eller har glömt att ställa undan någonting som står på bordet, en ljuslykta eller någonting, eller om hon har glömt att stänga någon lucka riktigt och så åker den upp när man kör, då får man alltid höra att man kör som en jävla biltjuv. Ja, men du kör ju som om det vore en Ferrari-bil det här. Det är en husbil. Det spelar ingen roll om jag kör 20 på en 30-väg och det rasar någonting, då är det jag som kör fort. Men fan, ser inte farthindren? Nej, du ser dem inte. Så jag vet inte hur sakta man ska köra för att det inte ska rasa någonting om man har glömt att ställa undan. Men det kan inte bara vara jag som har det problemet. Det är säkert fler. Ja. Ja. Men jag tänkte på en sak. Nu har ju vi köpt en ny husbil. Och vi har ju inte vårt namn på den. Bara en YouTube-kanal. Ja, men jag har tjatat om de där klistermärkena länge nu. Ja, men jag har beställt. Jag har köpt. Så jag tänkte vi kanske kunde sätta upp dem. Har du köpt? Ja. Jag har ju beställt Ja. det. Vänta, ska vi se. Du har tjatat om mig så
Jag trodde att det var jag som skulle köpa. Nej, det hände ju ingenting så då köpte jag. Nej. Så då har jag beställt. Först en sån här QR-kod. Ja, Så. det var ju fin. Ja, man kan sätta upp. Och sen är det rätt stort klistermärke så här. Oj, Oj. har du beställt det där också? Ja, jag beställde det här. Men jag trodde att det var jag som skulle beställa, så jag har faktiskt beställt. Har du? Jag har till och med satt dit det. Nej. Kanske Vadå? kanske inte så där stort, men jag kommer få se då. Jo visst, så jag tänkte nu vill jag inte höra något mer tjat. Så då satte jag upp. Nej men herregud. Det var ju lite större. Ja, Ja. Men det där var riktigt bra, Anders. ja jag tycker det. Ja, jag tycker. Tänkte jag skulle överraska dig, men jag såg inte när vi klev in i bilen så jag var förvånad. Jag hade ju så bråttom med det här. Ja, Ja, riktigt bra. ja. Så Malibu-loggan då, då ser det ut som den där lilla biten där åkte ur den stora Ja, biten ser tänker jag. Ja, det gjorde du bra. Har jag varit nöjd då? Jajamän. Man ska alltid göra sin fru lycklig. Då blir man själv lycklig också. Tänk på det grabbar. Trött. Vattenrutschkana. När vi kom hit till campingen så ja, det var barnvänligt för det fanns ju gungor och så här, och så var det en stor studsmatta framför platsen där vi stod. Ja, det var ju trevligt med en studsmatta tyckte vi. Men då kom det en indisk familj som pratade tyska, som hade 7 ungar som hoppade. Det var som en jävla popcornmaskin här ute och chatter. Så när de hade hoppat klart och gått in för kvällen, då flyttade jag studsmattan illa kvickt. Jag ville inte vakna upp till det där popcornen. Där borta har vi servicehuset. Jag har åkt förbi den här campingen många gånger, men jag har inte vetat att det var så här där inne i skogen typ. Campingplats. Jag tror det bara var främre raden vid sjön. Så jag hade en jäkla tur som fick stå där då. Kolla! Jag hittade en barkbåt. En barkbåt? Det är väl ingen barkbåt? Oj, en näverlur. Ja, vi lämnar campingområdet en stund och så går vi och tittar lite grann hur det ser ut runt omkring här tycker jag. Ja, nu börjar det väl spåra ur här. Ja, vi knackar på här och tänkte fråga lite grann om vad bygden är känd för, förutom kondomfabriken och vad det finns att göra så här. Men första huset vi kom till, där verkade inte någon vara hemma i alla fall. Men vi ger oss inte, vi traskar vidare och ser om det är något annat som dyker upp som kan ge lite information om vad det här är för ställe. Ja, i den här byn så var det någon som gillade att göra skulpturer i alla fall. Det fanns otroligt mycket skulpturer, både i trä och i metall och alla sorters material. Den här tror jag var äldst, den såg lite sliten ut. Det var nog meningen att man skulle se den där från vägen också, men det har vuxit upp lite sly under åren framför den så den syns nog inte från vägen, den där örnen längre.
Men de här björnarna här, de kan jag tänka mig såg ut som riktiga björnar när man åkte ner på järnvägen där. Antingen om man åker tåg eller om man åker bil bredvid järnvägen där. Om man tittar upp så tror nog folk att det är riktiga björnar. Så det var ju strategiskt utplacerade björnar måste jag säga. Det här väger väl en 12 mål? Ja. Ni kan skära den med det. Nej. Han står still han. Snyggt gjort. Ja, de som hade den här loppisen, de fick väl en smärre liten chock när vi dundrade in allihopa. De trodde väl att hela campingen kom. Ja, och så satt de dessutom och käkade ute på verandan så vi kom nog att störa dem lite grann. Men ja, det blev lite loppisfynd i alla fall. Var det den där konserten? Var det halvt mål och troll? Ja, det såg så mysigt ut färgerna. Ja, det var det. Nej, det är han Erik, vad heter han? Brodén. Nej. Det är Bror Erik. Ja, det var Bror Erik jag tänkte på. Här har du också. Nej, men det var nog samma stuk. Nils Holgersson och Ackar där. Ja, servetter ska jag ha. Cervezas. Den där. Vad det ryktas så är det väldigt dåligt med fisk i den här sjön, i Hennansjön. Så jag kan förstå att de säljer ut fiskegrej på loppis, för det är ingen här som vill ha det. Rena fiskaffären. Slangbälla. Knivsliper där. Mm. Egentligen hade de inte öppnat campingsäsongen än, det skulle de nog göra på helgen efter. Men Linda som har tagit över här, hon var faktiskt schysst och hon fixade så vi kunde köpa lite glass och fika. Det var trevligt. Ska vi gå och titta hur Anneli bor. Ja, vilken lyxlirare. Ja, det ser ut som hon står på Hawaii. Ja. Kolla. Eget kök med mikro och allting. Herregud. Jag tittar hur alla bor. Där hade vi Anneli då. Här har vi oss. Här har vi Danne. Och där har vi Anders och Annika. Det ser ut att blåsa upp till storm. Det regnar det. Lätt regn sa de. Ja, jag hör inte. Lätt regn sa de. Skyfall skulle jag vilja kalla det. Ja, men nu börjar jag i alla fall lugna ner sig lite grann. Titta, nu är till och med Annika ute och springer. Hon ska gå till Anneli tror jag. Ja, Danne är lite sugen på att köpa en ny tv-apparat till husbilen. Och ni som har tv, ni har ju sett Kalle Morero brukar vara med på tv. Och han är ju från Mora, så då tänkte vi passa på att ta en Mora-nisse.
Drottning på sin ja, men när kvällen kommer in. Det står har ni på klubben. Den här är bra. Men nu då. Nej, jag bara inte förstår hur de kan jämföra musik och musik. Man går inte. Sverige, ja men vilken... Och så många taktövergångar som finns här, du kan inte räkna. Det är helt omöjligt. Iron Maiden. Det är gammalt 80-tal. Fascisten som satt det här. Backstreet Boys. Ja. Hade man en väst och sån där. Metal. Ja. Som man gillar. Och det får fan vara ute då. Ja, på att det var några jävla idioter som inte förstod vad fan musik är för någonting. Högsta den här. Oj, nu stängde vi av. Och nu stängde vi igen. Jag bjuder upp till dans. Vi sjungar till varann. Som vi får. Ukulelen spelar upp. Av en seger. I vår eget Blue Hawaii. I vårt eget Blue Hawaii. Nej men stopp nu för fan, nu får det vara nog. Stopp. Vi slutar här så får vi ses i en lite mer nykter tillställning nästa gång. Tack för att ni tittade och stått ut med oss och ha en underbar dag så syns vi. Puss och kram, hej då. Du glömmer inte att kommentera förresten. För prenumerera gör du väl redan hoppas jag och gilla har du väl redan tryckt på. Men skriv någonting roligt också så blir vi extra glad.